Jag ska utveckla här och förenkla. Och jag har y halva här för den här parentesen så jag multiplicerar in det på precis samma sätt som om det här hade varit en trea. Så det blir y halva multiplicerat med y, så det blir y gånger y. Det är y i kvadrat delat med 2 och så sen y halva gånger minus 1 y gånger minus 1, det är minus y halva. Så när man har det här så är det täljaren som ska multipliceras med de här termerna som står in i parentesen. Det är inte båda, för då förlänger man ju bara utan man gör en multiplikation. Då ska man alltid multiplicera i täljaren. Och så sen den här då plus y blir kvar där. då, okej. Okay. Så ser vi vad vi har. Vi har y, halv, y i kvadrat genom 2 y i kvadrat genom 2. Sen har vi ett y här och så sen ska jag dra bort y genom 2 och en hel ett y det är detsamma som 2y genom 2. Så här har jag alltså 2y genom 2 och så sen ska jag ta bort ett y genom 2. Det blir då 1 y genom 2 kvar, så det blir plus y halva kvar. Så där har jag mitt svar den här uppgiften.